är det klart för start. V65 avdelning 1, svensk transport kapotserie. De 12 ekipagen är samlade bakom startbilens vingar och vi har cirka 100 meter kvar till start. V65-1, mycket snabb ut, tre Vänfors Odin som enkelt tar hand om ledningen, får utvändigt om sig 5 Tiram, längre ut 7 Nygårds Bolinder, liten lucka på innerspåret till 1 Soltuns Kosmos, längre ner 9 Odin Prinsen. I andra par utvändigt får vi väl kalla det då, 2 Holms Lavin, bakom den 10 Trönö Odin. Vänfors Odin på väg upp för passering då strax 500 meter. Kom dit på 30,0, hängt i tredje hittills då hela vägen, 7 Nygårds Bolinder, men nu kommer den ner som första i andra spår. Frälser 5 Tiram som då får andra par utvändigt. På gång via tredje 12 Gullkongen. Fortsatt trea i andra spår, 2 Holms Lavin som följs av 10 Tröne Odin och 11 Karlängs Nisse. Fortfarande i rygg på ledaren 1 Soltuns Kosmos. Bakom denne 9 Odin Prinsen, därefter 8 Solett. 1000 meter strax då, 29,0, och då är väl 12 Gullkongen på väg att landa utvändigt om ledande 3 Vänfors Odin, detta med varvet till mål. 7 Nygårds Bolinder med som tvåa i andra spår, ut från inner nu också 1 Soltuns Kosmos. Det är galopp längre ner för 10 Trönö Odin. 7 Nygårds Bolinder nu ner bakom ledande 3 Vänfors Odin. Fint fram då till det vi kan kalla för andra par utvändigt. Det är andra par utvändigt 1 Soltuns Kosmos. Med där bakom 9 Odin Prinsen som också har trockslat sig loss från innerspåret. Trönö Odin är på gång igen i en ny attack via tredje. Väl samlat ändå, rätt så hyggligt, strax 500 meter hem. Vänfors Odin fortfarande i tät, har 12 Gullkongen utvändigt. Nygårds Bolinder fortfarande i rygg på ledaren. Nu kommer attacken från 1 Soltuns Kosmos. Mellan hästar fast nu utan lucka 9 Odin Prinsen med via tredje 10 Trönö Odin. Med är också i den främre klungan 5 Tiram. Inne för upplopp 3 Vänfors Odin. Här kommer 1 Soltuns Kosmos. Längre ner, längre ut 10 Trönö Odin. Då galopperar han med grepp 1 Soltuns Kosmos. 3 Vänfors Odin kommer tillbaka. Längst ut bra fart under hovarna 10 Trönö Odin. Vänfors Odin försöker förgäves. Peter Eriksson 10 Trönö Odin. Diskvalificerad nummer 1 Soltuns Kosmos och Rickard N. Skoglund och diskvalificerad nummer 7 Nygårds Bolinder och Klara Jonasson.
resultat. Första loppet, svensk transports kallboserie. Här vann nummer 10 Trönodin och Peter Eriksson. Vinnartiden 1.29,4. Hästen är ägd av firma Trönö hästuppfödning. Uppfödd av Tage Bergman, Trönödal. Och tränad av Peter Eriksson. Två, det var nummer 3 Vemfors Odin och trean häst nummer 8 Solett. 10-3-8. Oddset 8,87, 8,87, platsoddsen 207, 229, 3,68, 207, 229, 3,68, tvillingoddset 17,81. Ja, då kommer vinnaren i första V65, 10 Trönoden och Peter Eriksson. Och han visar att han kan både springa fort och galoppera, Peter. Ja, han var väldigt laddad idag så att jag fick hålla i rejält hela tiden faktiskt. Ja, kändes det när galoppen kom upp i kurvan här? Nej, det kändes ju... Ja, det var inget bra. Jag gick ut och då tog han i alldeles för mycket så jag tänkte att det här går ju inte. Men som tur var så lugnade ner sig lite efter galoppen faktiskt. Kändes det bra att hundra kvar? Trodde du på vinst? Nej, jag trodde inte på vinst förrän Rickards galoppera. Jag tänkte, sitt nöjd och var tvåa nu för att det gick så pass fort så jag tänkte att jag kan inte köra något fortare så att... Nej, det var en liten seger från man fick det skänks. Grattis! Tusen tack!